här Johanna på Örebro Ost. Jag tänkte jag ville visa hur fint och trevligt vi har där vi har våra ostprovningar här i den vackra paviljongen på Bern Hotel. Idag har vi den sista ostprovningen på denna sidan årsskiftet och dagens provningsdeltagare är alldeles strax på ingång. Det som de har att vänta sig är 10 olika ostar för att visa hela ostvärldens bredd. Vi kommer prova det tillsammans med 3 olika viner och diverse andra tillbehör. Så 10 olika ostar, 3 viner och hela 2 timmar tillsammans med mig som guide i ostens spännande värld. Om du inte är på väg in och har ostprovning med mig just nu så misströsta inte. Det kommer nya datum för provningstillfällen under våren 2018 inom kort. Så håll utkik efter det.